Mitt yngsta plommonträd är nu beskuret på våren så här innan bladen slår ut. Det kan man göra med plommon om man bara klipper med sekatör, små små tunna snitt. Och jag har kortat in på en del ställen över utåtgående knopp och kvistar som pekar utåt så att det inte far så väldigt i höjden. Det här är experimentalfältets viskon som jag inte vill ska dra iväg för mycket. Så lite lätt har jag klippt det här den här tiden, för då blir det bra för greningar. Och plommon och körsbär speciellt förgrenar sig ju inte om man väntar tills de har vuxit mera. Utan det är bara ute i topparna i så fall då. Längre bort har jag mitt gamla plommonträd Sinica. Som ser lite konstigt ut. Det är så små plommon. Så jag har ympat in andra sorter för att se om jag kan lyckas med det. Plommon är svårare än äpple och päron. Men jag har lyckats ibland. Och så har vi mitt allra äldsta träd, Sar, har jag också försökt att sätta in några flera sorter i. Och den här Sar har jag beskurit varje år, men då på sommaren sen den är lövad. Och det är många år sedan, kanske 20 år sedan, kanske 25 rent av, då man sa att man ska inte beskära plommon alls. Men den lever ju bevisligen fortfarande. Och nu har jag då plommon som mognar lite grann olika tider. Det blir gott.